Cashews, det är jätteenkelt att göra. Det är jättegott på buffén. Perfekt som pålägg. Och så gör den vilken tråkig passarätt som helst till en krämig härlighet. Så här enkelt gör du den. Blötlägg 2 dl naturella cashewnötter över natten. Ner i en matberedare. Tillsammans med en matsked citronsaft. En matsked olivolja. En till 2 matskedar vatten, det kan man bestämma sen. Det är lite beroende på konsistensen. Salt, svartpeppar, mixa. Skrapa ner lite då. Och sen fortsätter du mixa till en slät, hyfsat slät cashewkräm. Du kan smaksätta cashewosten med vitlök, med gräslök, med rödlök, med basilika, oregano, rosépeppar, vad du vill. Och jag tycker de är godast på kex.